right now. Let's fucking go. Ja. Mörda. Oj. Knulla en get. Flankad. I'm dead. Fan tog han vägen? Kommer med picka. Oh, what the fuck? Borta. Åh nej! Vad är det som händer? Hard drive. Jag känner mig så trygg när jag är bak i ratten. Jag borde alltid köra bil. Do we have the movement logo? Åh nej! Nej! Det... Okej, missade du den? Push it! Hörde du den?